Det tog jag fort. Nu fick jag. Oj, du ska se på. Jag tar kort på mig själv. Kolla, vi kan ta kort på oss själva. Ja, klicka. Här är så. Men nu har jag redan tagit kort. Laga frukost. Nej, du har gått till livet. Ja, och därför... Nej, Nathalie, jag har det nu. Ja, därför ska bara jag vara med på film. Ja, det förstår. Det kanske blir lite tråkigt. Men Nathalie, hon är ju där. Ja. Hej, nu har jag satt igång första filmen Angry Birds. Så därför... Så, nej, Nathalie, du får inte vara med. Ja, och därför har jag... Ingen Nathalie här. Ja. Och tjej, så vinkar jag. Ja, så ni ser. Jag har ju... ja, ni förstår. Hon går till att det står. Och sen så klickar vi på värdebladet. Nej, Nathalie. Så ni ser, är Nathalie borta. Hon är alldeles ut på livet igen. Och så ni ser, skurrig. Ja, det här är vår show i 1, 2, 3, 4, 5 och 6. 6, 7, 8 och 9, 10 och 11.